party. People get a clean up on the... Whoops. You're feeling mad at me. And then they... Good luck. They left it there. Yeah, more island adventure. Adventure Island. Nej, vänta. Island Adventure. Ah, Island Adventure. Det enda vi vet är att om man går på den där ön, då får man betala 5000 kronor i böter. Alltså det är typ 45000 kronor i böter. 5000 dollar. Ja, förlåt. 5000 dollar i böter. Det är typ 45000 kronor i böter. För att gå på det som naturreservat för fåglar och sköldpaddor. Ja, det är nyligen så mycket. Där borta, men man ser nog inte dem för att det är så dåligt. Det kan ju inte zooma med den här. Den dog nu, tror jag. Nej, det gör den inte. Det är bara jag som tror att den gör det för att den blir svart. Sofia blev lite rädd för att det var massa sjögräs. Jag blev inte rädd, men jag... Det blev lite läbbigt. Lika läbbigt som det var när det var en padda i duschen idag. Väldigt, väldigt gött. Nej. Jag kommer med till kylväskan också, full med öl och champagne. Ja, det blir bra. Ska vi bo kvar här? Jag tror det. Frågan om vi bara kan stanna till turen nästa vecka. Fast vi ska ju givet sig till Japan. Skit i det, eller? Japan, det är ju bara sushi och champagne. Who cares? Ja, det är nog kanske ett tag kvar tills det blir så här paradis igen. Det är... Nu är det Japan och Afrika framför oss och sen Indien. Det känns inte som att det direkt är... Men Indien är ett paradis då. Gangesfloden och fattigdom. Ja, det låter lite smutsigare. Nej, så... Jag ser inte vad jag filmar nu, eftersom den är svart, men... Jag filmar... Nej, men jag... ja, himmelen är där uppe. Fredrik var jättenojig förut, för han sa att det skulle bli regn. Så jag att det behöver inte noja. Ja, det var ett jättehemskt mål. Aj. Nej, det var sån här. Aj. Nej, vi har det jävligt just. Så det här var väl bra. Det var ju bra att jag råkade börja filma. Nej. Så nu ska jag ta kort istället. Man får hämta champagne.